Hej och välkomna till Engelska parken i Sollentuna. Jag heter Daniel Salén och jag är arkeolog på Stockholms länsmuseum. Just nu står vi i ett av Sollentunas största gravfält. Här finns mer än 114 olika gravar från äldre och yngre järnåldern. Många av gravarna som finns här är den här typen av högtypen som är så stora monumentala gravar. Men det finns även andra typer av gravar, stensättningar, vi har triangulära och rektangulära gravar. Så en stor mängd av olika gravar som har mätts in på 1920-talet. Och det här gravfältet är faktiskt en park idag som är ett av de första vårdade gravfälten som finns i Sverige. Som började underhållas på 1920-talet när villabebyggelsen här runt omkring byggdes upp. I Sollentuna här vid Ensvikens strand så finns det flera stora gravfält. Många av dem ligger idag kanske inne på villatomter eller uppstyckade. I mindre gravfält som sedan har sträckt sig ut till andra villatomter eller andra områden. Men det här är ett av de största gravfälten som är intakta. Den kanske mest kända graven från Sollentuna är Kung Agnes hög som ligger ett stycke härifrån. En stor gravhög från folkvandringstid som ligger nästan som mitten av en rondell nära Sollentuna centrum. Högarna som finns här är inte exakt lika stora som den som Kung Agnes hög, men de är likväl väldigt monumentala och imponerande. När man under järnåldern har begravt sina döda så har man bränt dem på bål och sedan har man samlat ihop de kremerade lämningarna och lagt dem i botten av en hög som man sedan har byggt på med olika stenar och jord. I vissa fall så har man även låtit vissa föremål följt med. Det kan ha varit ett kärl, kanske har den döda lagts ner i ett gravkärl. Man kan även ha lagt in andra föremål i graven som den döde skulle ha med sig på resan till dödsriket. Men även om många gravar har varit tomma, som är på kanske bara ett par olika föremål. Hur det gäller de här gravarna på det här gravfältet vet vi inte så noga, för det har inte undersökts i någon större utsträckning. Några gravar har undersökts och har varit tomma eller nästintill tomma. Men de flesta av gravarna har bara, som sagt, ritats in och mätts upp så att vi vet att de finns, men har inte undersökts i någon större detalj. Men jag tycker det här är en fantastiskt vacker plats och ett av de finaste gravfält som jag har besökt. Så jag kan varmt rekommendera er att komma hit och ta en stund och gå runt och titta på den fina miljön.